med Hold On, We're Going Home. I morgonpasset i P3 där vi idag pratar om att ja, det här fenomenet som egentligen alla tror jag känner till. Man tappar bort någonting hemma hos sig och sen kan det vara borta i 2 år. Men sen dyker det upp igen. Det var inte försvunnet. Man hade bara lagt det i pappersinsamlingen eller i någon konstig garderob någonstans. Eller kylskåpet. Det är så himla, himla, himla många som hör av sig nu via sms. Jag ska ta ett. Ja. Susie har hört av sig. Det här är väl inte riktigt på tema för jag tänkte jag tar det ändå. Susie skriver så här. Jag brukade tappa bort en hund. Ibland. Det var väl mest att jag glömde benen och hoppa in i bilen. Men hon var alltid kvar där man hade glömt henne. Stackars Sussis hund. Så ser det där ett annat program där vi kommer vara mycket, vi kommer skälla mycket och väldigt tveksamma till det beteendet. Men du kan ta det här från Linda då, som skriver: när jag var runt 15-16 och väldigt trött som man brukar vara i den åldern, saken ska även sägas att jag går extremt mycket i sömnen och saker försvinner ganska ofta. Jag skulle gå på handbollsträning och kan inte hitta en gympasko. En vecka senare när jag ska bädda om sängen så ligger den under en av mina 5 huvudkuddar. Från Linda. Wow. Ingen törnrosa med Linda, inte. Alltså, olustigt att vara uppe och rumstrera om i sömnen. Mm. Ja, då förstår jag att man kan vakna och allting kan ju vara ommöblerat. Men tydligen är det så, jag fick reda på mina brorsöner, 2 av 3 går i sömnen, vilket jag inte visste. Så nu får de inte sova över hos mig längre. Uh-huh. Sett lite för mycket skräckfilm. Kan lätt bli fel. Jag hörde om en, nu vet inte jag vart, kommer inte ihåg vem som berättade eller om det ens är sant, men att det var en kvinna som hade gått upp jättemycket i vikt på typ bara ett år sedan, och gått upp så här 30 kilo, så hon gick till läkaren. Och det var någon som kände henne. Ja, jag vet inte riktigt hur det var, men och sen så, och de gjorde massa tester så här, de fattade inte, nej men det var inget fel på henne och det var liksom inget annorlunda. Och då visade det sig att hon var uppe och åt i sömnen. Hon gick upp och gick i sömnen och gick till kylskåpet och bara så här tryckte i sig. Men det där har jag sett dokumentärer om, där de har skruvat upp kameror i folks hem för att de är så här, ja men troligtvis så äter hon i sömnen. Mm. Och jo, mycket riktigt, det finns ju folk som går upp och bara proppar i sig. Men märker man inte att det saknas saker i kylskåpet? Ja, det borde man ju rimligtvis göra, men jag tror att många tänker, alltså det är så, man tror inte, man tror att man ligger stilla i sängen och sover liksom, det är det sista man tror. Så att det är säkert, det är ju ett på riktigt fenomen. Carro har hört av sig och hon skriver: det värsta som finns när man har lagt någonting någonstans om man själv inte har flyttat den, men personen som flyttat den kommer inte ihåg vart de lagt den. Förbannad jag! Hälsa Carro. Lisa skriver: min bror Erik hade äntligen fått sin allra första husnyckel och var salig som få. Den var till och med kamouflagefärgad. Mm. När jag som är 5 år äldre skulle iväg och bada så hittade jag inte min egen, så jag lånade brorsans. Jag glömde bort att jag lånat nyckeln och det slog mig inte ens när Erik fick världens utskällning för att han tappat bort sin nyckel. Några år senare, typ 10 inom parentes, så hittade jag den i ett förråd i väskan som jag hade haft med mig i badet. Tydligen aldrig använts sen dess. Förlåt Erik. Hälsningar en tjuvakt i sist. Men vänta, är det nu du outar att du har snott den via radio? Det låter lite så faktiskt. Oh. Ja. En dalslänning skriver så här: hej, min pappa jagar älg en gång om året och för ett par år sedan när älgpremiären var så skulle han hämta bössan i vapenskåpet. Borta. Kom då på var han stod i pass förra året. Gick dit och där stod den lutad mot ett träd. Och men ganska rostig och obrukbar, men ändå. Ja, glömt det. Men det är ju farligt det. Det är ju oerhört. Kan man inte också bli av med sin jägarlicens om man glömmer ett laddat vapen ute i skogen? Och att det fick stå där då. Wow. Och att han inte har tänkt på det. Det är ju jättefarligt. Ja. Eller hur lång tid tar det innan man känner så här, när man är ute på jakt, att man bara, fan det är något som saknas. Ja, men när man kommer tillbaka, alltså älgen, att det kan gå ett år. Så man bara, fan, alltså, det känns som att det är någonting som jag... Vad fan? Jättefarligt och konstigt. Ja. Nästan i samma division är Johan i Falun som skriver: för ett par år sedan var vi på Mallis med familjen och nojig som man är så vill man ha koll på ungarna hela tiden. Helt plötsligt känner jag paniken komma och börjar skrika: var är Maja? Pappa, jag är här! Då satt hon på mina axlar. Nej! Det är väldigt gulligt. Det är lite ny förälder som bara, jag måste ha koll! Sitter och antagligen håller i benen också. Maja! Pappa är så tokig. Jag är här! Jag älskar den här leken. Han tror att jag är borta fast han vet att jag är här. Det är så jävla gulligt. Nej, han trodde verkligen att du var borta på riktigt. Ja. Pappa, panik! Pappa, panik igen. Ja. Joanna skriver:
Jo, jag tappade bort en biblioteksbok och tvingades betala 300 spänn för den. Hittade den några veckor senare i hyllan som satt ovanför min säng. Ramlade ner i huvudet på mig när jag låg och sov. Boken låg på hyllan. Värt. Karma, frågetecken. Ja, bra frågor att ställa sig. Här är en annan som hört av sig som skriver: jag hittar den, ja, cheesy, jag vet. Men jag trodde kärleken var borta för evigt för min del. Nej, jag hittade den på IT-avdelningen på jobbet. Nej, det där duger inte. Vad fint. Apropå biblioteks... Nej, God, du är precis som Maja, Hanna. Men Maja? Som hörde av sig för 2,5 sekund sedan om att hon... Ja, inte hon som sa på axlarna. Nej, det var kappan Johan. Okay. Ja. Jag bara tänkte, nu när jag var hemma i Karlstad så var jag hemma hos min kompis Jonna. Och så hon hade en sån låda där hon har samlat, vet, alla böcker som vi... alla skolarbeten, alltid. Vi har gått i samma klass i 13 år, hon och jag. Så när man var små så hade vi liksom så här vännerböcker. Och så visade hon också upp en bok som hon hade lånat på biblioteket när hon var kanske 10-11. Och sen skämt så mycket som hon kunde inte lämna tillbaka den. Den heter Den första gången. Oh. Och handlar om den första gången man ska ha sex. Och så är det typ någon som bor ute i skogen. Och så kommer det, ja, jag vet, jag läste det inte så noga. Men det är liksom, jag kollade mest på bilderna. Var det bilder? Ja, det var bilder, de låg nakna under täcket. Oj. Och fast täcket liksom hade glidit upp så man såg lite så här. Och den, hon betalade jättemycket böter från den boken. Hon kunde inte förmå sig att gå och lämna tillbaka den på biblioteket i Karlstad. Ja, jag har läst på den första gången. Ja. Nej. Pinigt. Alltså det var så mycket som var pinigt när man var yngre. Ja, det var det verkligen. Ja. Att hellre betala sin veckopeng, ja, än att lämna tillbaka sexboken. Sexboken. Gud. Ja, okej, det är ett annat. Nu kom jag lite ur kurs, men jag minns också att på i skolan så hade vi någon bok så här som handlade om hur mammor och pappa ligger med varann. Alltså det var hur gammal var du då? Nej, men så här, ja, kanske 8-9. Så här, ja, och så då blir pappas penis stiv. Va? Alltså det var så utförligt. Ja. Och hade du också det? Ja, för jag tror att vi hade den boken hemma. Alltså det var bilderbok. Ja visst, och det var penis. Ja, och det var väldigt så här, förklara hur ett samlag går till. Fast det var som en barnbok med bilder. Ja, och jag minns mamma det, och pappa, ja. Och så bara, ja, snullar de på varandra. Ja, visst! Men ja. Gud, varför vad är det för inte bara kolla på porr för? Nej, men snälla lilla men nu ska vän. Vi inte jämställa porr med hur man förklarar ett samlag. Jag skojar bara. Calm down. Dåligt, dåligt. Men det var, alltså, jag blev provocerad av de böckerna också. Ja, alltså de var ju jättespeciella. Ja. Det var ju liksom så här, och då, var det en serie böcker? Ibland vill mamma och pappa kramas lite extra. Bara så här, kramas, gör det. Men stoppa in, för inte din styva penis in i mammas lida. Gör inte det, du kan väl kramas om du vill. Fan. Gud, vilken oerhörd. Ja, men jag tror att jag var ännu yngre när jag fick bläddra i den här boken. Alltså, ja, jävla explicit 70-talet språk. Här, så att jag är fredad. Karlstad, det är väl typ samma grej. Som 70-talet? Ja. Idag alltså. Du får absolut använda våld. Ja, okej, bra. Absolut. Aj! Lana Del Rey med Summertime Sadness. Måste nysa. Prosit! Tack. Jag ber om ursäkt också. Ja. Det är lugnt. Ja, tack. Jag har fått mejl från Malin här som skriver: jag känner paniken infinna sig. Jag minns den där boken och alla tecknade bilder. Huva! Tack för det, morgonpass. Jag hade förträngt den. Och så rubriken är: hette boken Hur jag blev till? Kan det vara den boken? Hur jag blev till? Minns du vad den hette? Alltså det klingar inte riktigt bekant. Det är en annan Johanna som skriver: visst var den tecknad och det var en liten pojke med glasögon som lärde sig massa om kroppen. Nej, det var det nog inte. Gud, jag kommer inte exakt ihåg. Bild saknas. Johanna skriver för övrigt att hon är 90-talist, så man kan inte skylla på 70-talet. Det är möjligt, fast man kan skylla väldigt mycket på 70-talet faktiskt. Får jag hoppa tillbaka till det här, jag hittar en jao. Det är en Caroline som har skrivit: hej fina ni. Jag hade spanat in en kofta av dyrt märke i säkert 2 år innan jag under en New York-visit unnade mig den i sann semesteranda.
Vid hemresan kändes det som en bra idé att svepa in sig i det nya älsklingsplagget. Och så började jag resan med att spilla halva min yoghurt över den. Den Nej. Kunde bara kemtvättas. När jag kom hem tog jag av mig koftan för att försöka lösa katastrofen. 6 månader senare, efter oändligt tjat om detta perfekta plagg och med många känslomässiga sår, endast enorma mängder choklad kan läka, ska jag flytta från min lägenhet. Till saken hör att jag vid detta tillfälle bodde med 2 inte helt renliga rumskompisar. I köket fanns ett mindre berg av gamla pizzakartonger, tidningar och ölburkar vars pant hade kunnat lösa Greklands ekonomiska kris. När jag och pappa står på sopcentralen och sorterar håller pappa upp en ledsen och trött svart stickad sak. Min juvel blev aldrig riktigt lik, men jag är glad ändå. Tack för ett fint program. Var låg den då? Det måste ju ha varit bland de här soporna. Men jaha. Kanske slängts. Aldrig blivit tvättad i alla fall. Yoghurtindränkt dyrkofta. Peter har hört av en jättemystisk, jag hittade den, ja, och skriver: för några månader sedan så flyttade jag och sambon in i föräldrarnas hus. När sambon skulle flytta på några stenplattor hittade han ett halsbandshänge med hans pappas namn. Mamma har saknat den i 30 år. Nej. Men så länge har plattorna inte funnits. Skumt. Va? Förstår ni? Nej, konstigt. Det är ju mystiskt. Jättemystiskt. Nu har, förlåt, nu måste jag sticka in här med ett litet instick som man gör ibland. Kristoffer lynkade mig, vad som här, chattade. Det är någon som har hört av sig via Facebook och känner igen den här boken vi pratar om. Då ska vi se här. Filip frågar. Kan det ha varit den? Martina, Filip. Så det ligger nämligen några så här, rutor uppe här. Ah, okay. Då sitter Filip i soffan och äter ett äpple. Mamma sitter och stickar och Filip säger så här: jag vet hur man knullar. Jag vet, man knullar, säger han. Wow. Då säger mamma: ja, det gör man. Fast vi brukar säga att vi ligger med varann. Och då säger Filip: vad då ligger? Då säger mamma: ja, det vill vi båda två och det går lätt. För min slida är mjuk och fuktig. Åh, fy fan. Gud. Och då kommer pappa in i bilden. Med glasögon. Är det den här du har varit med om? Att, oh! Ja, det är det. Och då säger han så här: då blir min snopp stor och står rakt ut. Nej, fy fan. Fy fan. Och sen ritar pappan upp en bild. Nej, men lägg av. Och då säger han: du har ju hår runt snoppen också. Men vad fan? Ja, det har inte du, säger pappan. Men vi har en pung båda två som hänger under snoppen. I den finns 2 kulor. Ja, och vad roligt att det finns flera böcker. För att nu är det både, får jag både sms från mamma. Oj, hon har kvar den. Och mejl från folk, bland annat Lotta Larsson som skriver under med lärare. Den boken jag blev utsatt för hette Per, Ida och Minimum. Det var också en bilderbok och det handlade om en mamma och en pappa som låg med varann. Men alltså, jag är ledsen, men man vill aldrig koppla penis och vagina till sina föräldrar. Och framförallt inte hård och varm och... Well, it's too late, mister. Tack alla som hört av sig. Jag får inte bort det i huvudet. Och Håkan Hellström, känner ingen sorg för mig. Göteborg, nu har det lossnat med 6 böckerna här. Oj, vad det trillar in bilder och länkar till... Det var ju 2 olika böcker. Tydligen så förekommer dessa i alla... generationer. Det var inte bara 70-talet. Nej, verkar det som. Filip frågar och sen Per, Ida. Per, Ida och Minimum, ja, Minimum, precis. Ja. Det var nog Per, Ida och Minimum som jag hade läst. För jag känner igen den där bilderna. Ja, exakt. Det var den jag hade när jag var liten också. Ska vi lämna dem därhän? Vi lämnar dem därhän, för snart ska vi skifta helt och hållet och prata om dans istället. Danshall! Morgonens gäst är ju mästare. Mm. Och dyker upp efter nyheterna här i morgonpasset i P3. Pink och Nate Russ med Just Give Me a Reason. Nu är det dags för mig att lämna över till Simon på P3 Nyheter. God morgon. God morgon och varsågod. Ja, P3 Nyheter, klockan 8. Kommer politikernas idéer om hårdare vapenlagar verkligen funka? Det står liksom många killar som är 12 år och väntar på att få sin första pistol liksom, och kommer att använda den. Hör Joel som själv använt vapen sedan tonåren. Dessutom om Zlatan som gjorde rekordsnabbt mål. Men P3 Nyheter börjar med explosioner i Skåne. P3. För 2 sprängladdningar har exploderat vid en villa i Staffanstorp i natt. P4 Malmöhus rapporterar att ingen ska ha skadats och polisen vet inte vilka som ligger bakom. Till USA nu, som planerar att
pausa attackerna på Syrien. Istället så vill president Obama testa Rysslands förslag att tvinga Syrien att lämna ifrån sig sina kemiska vapen. Det här sa Obama i ett tal i natt. Men han la till att USA är redo att attackera och att det är viktigt att hålla pressen på Syrien uppe. It's too early to tell whether this offer will succeed. And any agreement must verify that the Assad regime keeps its commitments. Tillbaka till Sverige som är fullt av illegala vapen och det här kräver hårdare lagar. Ja, så har politikerna diskuterat efter förra veckans dubbelmord i Göteborg och skottlossningarna som kom efter det. Men det här kommer inte att hjälpa, det säger Joel som själv började använda vapen redan som tonåring. Jag var inte gammal första gången jag hade ett vapen, men jag ägde inte det själv i vapnet, utan det fick man ju liksom känna på att skjuta en salva och vid 16-17 års ålder någonting. Det började med snatteri som blev rån. Rånen blev grövre. Pistoler och automatkarbiner och ja, sprängmedel och så vidare. Vart kommer de här ifrån? Alltså, de ploppar ju inte bara upp, tänker jag. Nej, men det är precis samma som droger eller liknande. Var kommer de ifrån? Liksom? Alltså, det är olika inbrott och militärförläggningar. Och, men framförallt från utlandet. Vapenlagstiftningen skärptes förra året och ett förslag på att ytterligare skärpa lagen ligger och väntar. Och även om Joel fattar varför politiker känner sig tvungna att sätta ner foten, så tror han inte att det kommer att minska brottsligheten. För det avskräcker inte dem, utan någonstans där i den åldern så tror många av de här killarna att de är odödliga. Det står liksom många killar som idag är 12 år och liknande och väntar på att få sin första pistol liksom, och kommer att använda den. Liksom. Och du hör mer om problemet med olagliga vapen i P3 Nyheter under dagen. Reporter här var Adam Samara. Idag är det 40 år sedan militärkuppen mot Salvador Allende i Chile. Under general Augusto Pinochets styre så dödades och torterades flera tusen personer. En av dem var Marcela Mesas mamma som var gravid när det knackade på dörren en kväll i augusti 1974. De kom in civilklädda och frågade efter henne. Vi sa att hon var inte hemma och de sa det är hon visst. Romo, som var en av dem som kidnappade henne, tog fram sin pistol. Vi barn blev mycket rädda, började gråta. Sista minnen från den natten är att se henne försvinna i en bil medan vi skrek. Och sen är allt borta. Sen är det svart. Och nu ber flera högt uppsatta politiker om ursäkt för att de inte gjorde något för att stoppa militärens brott. Sport nu, för det tog bara 27 sekunder. Sen var saken klar. Det här stickar det framåt. Kan det bli något utav Ibrahimovic? Kommer in i straffområdet till vänster och skjuter. Stolpe in och det är mål! Stolpe in och det är mål i första minuten. Det är ju inte sant! Sverige slog Kazakstan med 1-0 igår. Nu avgörs det om Sverige kommer till VM i Rio med en match i oktober hemma mot Österrike. Det blir en del regn i södra Götaland idag, medan norra Götaland får en del sol. I Svealand blir det molnigt och kanske lätt regn på en del håll. Det ser grått och regnigt ut i Norrland också, förutom längs södra Norrlands kust som kan få en del sol. Och med det sätter vi punkt för P3 Nyheter. Tillbaka till morgonpasset. Det här är P3. Sveriges Radio. Vi älskar ny musik.